La 3DS. Ser Elva 3DS na daw. But store return of ala kwadrate no triangle fair. So, let's see. Harvey x of a tilt 4 minus kwadraten alikame x plus 3 i parentes x minus triangle i parentes. Och det måste vara 9 här. Så det måste vara 9. Och den där måste vara 3 också. De är konjugata. Den här var A. Titta någon annan. B. Vi tar B här på andra sidan. B. 9. I upphöjt till 2. Det är lite så. Plus kvadraten då, 25, är lika med 3i plus triangel i kvadrat. Så den ger oss någon idé att det ska vara kvadreringsregel vi ska använda. Så om vi har 3 där redan, om vi har 5 där, för här är 5, 5 där, och 3i, 3i där. Och här i mitten ska vara 2 multiplicera med 3i multiplicera med 5. Det ska vara 6 gånger 5, det är 30i. Så kvadraten måste vara 30i. Och här ska vara 5. Det är bara 5 där, därför det visar här. Så 3i multiplicera med, addera med 5. I parentes i kvadrat.